att vara ett familjehem, det innebär ju att man tar emot ett barn för, alltså stadigvarande, som bor i familjen under en kortare eller en längre period. Vi var ju faktiskt kontaktpersoner från början också, så att det började väl lite där egentligen. Man vill visa andra barn som inte har så bra hur det kan se ut. För många barn har ju det väldigt svårt, och den tiden de är hos oss så hoppas man att de har med sig något bra ifrån det. Ja, det svåra är väl att få kontakt med barn första gångerna, tycker jag. Det kan vara lite svårt i början närma sig och få in dem i våran familj någonstans. Det finns ju barn som liksom blir... Alltså som inte kommer hit av egen vilja, givetvis. Och då kan det ju vara lite svårt, och då tar det ju ett tag innan man liksom kan få dem att känna sig som en i familjen. Det ska inte vara någon skillnad på de barnen som bor här i den här familjen. Så alla är på samma nivå. Alla är lika. Mycket värda. Vi som familj får ju ut mycket utbyte av att dels att man hjälper ett annat barn om man ser att man kan göra någonting för det. Sen tycker jag att våra barn blir, vad ska jag säga, de blir mera tålmodiga och faktiskt får ett öppnare sinne för att det finns barn som inte har det lika bra som dem. När vi inte har någon placering så tycker de, jaha, mamma, när kommer det någon? Ja. Så de tycker nog att det är ganska roligt. Men sen samtidigt, ibland kan det ju vara ganska jobbiga placeringar. Så de tycker nog det är mest roligt faktiskt att det kommer olika människor hit, och det blir ofta så är det någon av barnen, alltså intressen som passar ihop med de som kommer hit, och det brukar funka väldigt bra. Man gör en hel del tokiga saker ibland, ja. Och det är kul, det stärker ju familjen, så det är ju det roliga med liksom. Om man vill bli familjen så tycker jag att man ska fundera på liksom, har vi den energin och den tiden som krävs för att ta emot ett barn? Och är våran familj så flexibel som kan krävas ibland? Det blir inte alltid som man har planerat och tänkt sig, utan man kanske måste ändra ganska fort. Och har man den viljan och flexibiliteten i familjen, så det måste man fundera över. Och plats, givetvis. Det är aldrig tomt hos oss, det är alltid liv och rörelse, och man behöver inte känna sig ensam. Vi söker familjer som vill öppna sina hem för barn och unga som är i behov av värme och trygghet. Vill ni hjälpa ett barn till en bättre livssituation? Vi erbjuder stöd, utbildning och möjlighet att träffa andra uppdragstagare. För att komma i kontakt med oss så går ni in på vår hemsida, Facebook-sida, ringer eller mejlar.